God dag, kära konsidare och polare, vänner, IT-konsulter och webbutvecklare och allihopa som kollar. Det här är ett nytt avsnitt. Jag heter Fredrik Sell och jag tillsammans med Consid bjuder på den här tv-serien där vi lagar god mat som ni kan göra till både middag och lunch där hemma. Idag är det fransk rostbiff med en färsk potatissallad. Häng med på resan, nu kör vi! I det här fallet så ska jag bara putsa min rostbiff utanpå liggande hinnor och fett. Det här brukar kallas för silverskinn ibland. Då tar man en sån här lite långsmal kniv som man kan komma åt och pilla. Enkelt, här har vi köttbiten. Inga kryddor, ingenting. Har ni möjlighet med steksnöre så kan det vara bra. Anledningen till steksnöret det är ju bara för att man ska få köttbiten jämntjock. Nu var den här ganska jämntjock från början. Två varv på knuten så håller den när man drar till den. Och sen en till som avslutning. Så många som behövs för att få en jämnformad köttbit. Två varv, dra till den och sen så. Rostbiff, hur lätt som helst, bara putsat den. Det tog kanske 30 sekunder. In i ugnen på max 125 grader enligt mig för den franska rostbiffen. Man kan gå ner och lägga sig på 100 grader också, det gillar jag om man har lite extra tid. Sen behöver ni inte göra någonting annat än att ha koll på innetemperaturen med hjälp av en digital kötttermometer som ni mäter direkt eller om ni har en sån här ugnstermometer som sitter i hela tiden. Innetemperaturen på köttbiten ska vara 59 grader. Okej, rostbiffen den står och njuter in i ugnen. Ni behöver alltså inte göra någonting annat än att planera det här så att ni lagar rostbiffen dagen innan ni ska äta det här. Okej? Så medan den står i ugnen då ska vi göra en marinad till köttet. Det är alltså inte någon smaksättning på köttet i där det står in i ugnen. Utan den kommer vi sätta på efteråt. Så cirka 4 matskedar olivolja. 2, kanske 3 matskedar rödvinsvinäger. Och sen så tar vi, här kommer saltet in. Så, och så lite svartpeppar. Och så tar vi en vitlök. Här kan ni göra hur ni vill, om ni vill pressa den eller hacka den eller skiva den eller vad ni vill. Och sen tar vi några kvistar av den här. Och då kan man hacka den fint eller så kan man bara banka sönder. Och tillsammans med den där lilla vinägretten eller den här lilla marinaden så kommer det här bli hur gott som helst. Och då känns det ju också rätt att använda fransk dragon eftersom vi gör en fransk rostbiff. Då kanske vi även skulle haft en fransyska som köttbit, men det kanske låter väl morbid tanke. Så när köttet då kommer upp i 59 graders innetemperatur så lägger vi köttet i dubbla plastpåsar, bara för att det inte ska bli någon läckage. Häller på den här marinaden, lägger in det i kylen så den får svalna eller låter den svalna på diskbänken och sen in i kylen. Ett dygn, två dygn och vänd påsen lite då och då. That's it. Sen kommer ni ha den godaste rostbiffen ni någonsin har ätit. Hur lätt som helst. Och eftersom det här är tv så har jag ju hunnit förbereda det här. Okej, okay? Så att vi behöver inte titta på datorn i två dygn, jag lovar. Däremot så tänkte jag att vi skulle göra den här färskpotatissalladen medan köttet håller på och gosar. Tar vi den kalla kokta färskpotatisen. Det här behöver ju då inte preppas två dagar innan kan jag säga. Utan det här preppar ni när ni väl ska äta sen eller när ni väl ska packa lunchlådan. Så där och så ska vi ha lite tomater. Och tänk på att det inte är någon lagbok det här, det är bara inspiration. Man gör vad man vill, alltid. Så. Och så har vi blandade bönor som redan är blötlagda sedan innan och väl sköljda. Och så salladslök som ger en fantastisk fin smak. Och där får man också lite crunch i av tugget. Det där ska vi absolut ha med.
lite grann av. Så, och sen så ska vi göra en liten vinägrett att ha på vår fina färskpotatissallad. Och här kommer också ett trick, att nu kör vi samma stil på den som vi gjorde på köttets marinad, det vill säga klassiskt med olivolja, vinäger, och salt och peppar, och så har jag även lite Dijon i. Men då får man den här känslan av att maträtten sitter ihop, att allting passar ihop. Man skulle kunna ge ett ännu bättre exempel, det är om man tillagar någonting med en rödvinsås. Om man använder samma rödvin i såsen som man serverar i glasen, då kommer alla tycka så här: åh, det gifter sig så bra det här. Ja, då säger ni bara, och det är klart, det är samma. Sådär. Klassiskt och enkelt, olivolja, salt, peppar, rödvinsvinäger och en liten klick av Dijon-senap. Håll för öronen. Ska ni då preppa det här för en lunchlåda, så då har ni salladen klar nu och så tar ni med den här lilla dressingen separat. Okej, okay, annars kommer det bara bli gegga. Okej, okay, vi ska kolla till vårt kött. Det sägs vara klart. Alltså en köttbit, helt okryddad, har stått inne i ugnen i cirka 2,5 timme. Jag körde på 100 grader, ni kan köra upp till 125, det går bra. Såklart lite varm, men snabbt ner i dubbla påsar. Och sen så har vi den här eftermarinaden som vi gjorde tidigare. Vitlök, olivolja, rödvinsvinäger och massa dragon och salt och peppar. I påsen, slå en knut på det hela, in i kylen. Och vänd på det då upp minst ett dygn, gärna 2 dygn. Går alldeles utmärkt att ligga 3 dygn. Okej, okay, då ska vi se. Så här blir alltså då köttet. Får ni skrapa av eventuella vitlöksbitar och sånt efter den här marinaden. Och så ska vi ta bort steksnöre. Ganska tydligt så kan man se att fibrerna på köttet går i den här riktningen. Och då ska jag skära i den andra riktningen, så att den alltid skär mot fibrerna. Och nu kommer ju det som är så spännande, när man äntligen får se om jag har stekt den här till en bra temperatur eller inte. Det här ser ju väldigt, väldigt bra ut. Jag känner mig mycket nöjd. Kom ihåg att skära tunna skivor. Så, och sen ska jag lägga upp det här nu så att ni bara får se och njuta av hela härligheten. Och vid servering alltså, så tar ni den här dressingen som vi gjorde innan med lite Dijon-senap på. Så där. Och sen så drar vi av bladen på lite dragon. Och strör det över. Toppa med lite extra salt för att det är snyggt och coolt. Och så lite grann. Nu måste jag städa här. Smaklig måltid. Fransk rostbiff med färskpotatissallad.